Uppgift nummer två. Den linjära modellen y är lika med, vi skriver det. Y är lika med 60 adderat med 1,5x. Beskriver din månadskostnad i kronor om du ringer x minuter med mobiltelefonbolaget Telegold. Beräkna månadskostnaden om du ringer 4 timmar. Så vi har där 4 timmar. Men vi vet att x är minuter. Så vi måste omvandla den här i minuter. Så har vi 4 multiplicerar med 60. Så har vi minuter där. Så har vi 240 minuter. Så har vi y, när x är 240, så har vi 60, och därmed 1,5, och det blir därmed 240 minuter. Så har vi, om jag kan ta fram min miniräknare en liten stund, så har vi 60, och därmed 1,5, och det blir därmed 240. Nej, fel. 240. Blir det 420 kronor. Så. Sen har vi B-frågan där. Hur många minuter har du ringt om månadskostnaden är 390 kronor? Så har vi I är 390. Så har vi 390 är lika med 60. Addera med 1,5x. Så har vi, sätter vi 60 båda led. Så har vi 330 är lika med 1,5x. Så har vi, om vi dividerar båda led med 1,5. 1,5. Så har vi x är lika med 330, den här blir 1, 330 dividerat med 1,5 för x. Om ni vill använda utan min räknare så multiplicerar ni med 2, det blir lite enklare sen då. Så har ni 660 dividerat med 3, är lika med x. Så har ni 220. Minuter. Är lika med x. Så man har ringt 220 minuter. Vi ska se. 330. Dividerat med 1,5. Det är 220 minuter.